All right, nu ska vi till Red Fort. Och kolla på fortet. Ja, och kolla på fortet. Så det är det fortet som ligger i Old Delhi. Och där ska vi då kolla på det. Och så ska vi på en lokal restaurang som vi ska få också. Exakt. Som heter Karims. Karims heter den. Så vi ska göra det nu. Och sen så ja, tror jag vi ska åka runt lite i den här autorickshan. Ja. Och vårt uppdrag idag är att inte bli skammade. Det är det viktigaste. Många som vill ta bilder nu. Nu sitter vi på den autentiska restaurangen. Precis, vi är ja, Jamma Masin moskén. Så nu ska vi käka lite. Vi har fått in maten. Vi har ätit lök. Vi har fått lite lök. Det luktar ganska lökigt. Vi har fått in käket. Lite butter chicken med naanbröd och lite Pepsi. Supergott. Okej, nu är vi på Jamma Masin. Haft fotoshoot med alla som står här framför. Det har varit jättetrevligt. Så ser man hela genom moskén där. Och Lexi har den finaste utstyrseln på den. Du måste ställa dig i den. Okej. Alla vill ta bild. Nu är vi på Spice Market i Old Delhi. Vi står här vid kossorna. Lite smutsigt kanske, men det funkar. Det funkar. Hejdå. God morgon, eller på eftermiddag kanske man ska säga. Oj, vad de tutar bak. Klockan är ju då 2:30 redan, sen start idag. Men vi har sovit ganska dåligt, så att det var bättre att sova ut och vara pigg än att vara trött hela dagen. Vi är då på väg till India Gate och sen Lodi Gardens. Det ska tidigare vara någonting som man inte får missa, så det är planen idag. Nu är vi här vid India Gate. Avstängt som alltid annat. De ska ha militärparader. Ja, som är om 10 dagar också. Ja, lite hundar och ta det lugnt också. Framför stora. Ja, killa galet med utsikt. Nu har vi varit sett India Gate. Nu är vi på väg mot Lodi Gardens. Lodi Gardens. Och vi båda behöver verkligen uträtta våra behov. Du behöver upp. Se vad
Ja, nu är vi på Lodi Gardens, ja. Och nu får jag med nu. Ja, och det är väldigt fint. Man kan inte se så tydligt här nu kan man. Ja, jo, det är så. Du ser en väldigt fint trädgård då. Så det är nice. Jag har en bild med mig här. Vinka då. Hej. Så det är väldigt fint. Lexi får väldigt många fina bilder i alla fall. I alla fall. Ganska otroligt att det är någon människa för flera hundra år sedan som har suttit och visat in det där för hand. Johannes, är det sånt här du ska bygga till mig sen? Jag ska bygga ett sånt här. Ja. Alltså mycket större då. Ja, det här var ganska litet. Alltså, lite mesigt tycker jag. Nu är vi inne i ett gammalt tempel där en kejsare ligger begravd. En väldigt fin begravningsplats, han var mycket rik. Här ligger då han och hans familjemedlemmar tror jag, eller kompanjoner. Ja, någonting. Något sånt. Fint, ja. God morgon. Klockan är 12:30 och vi är på väg mot Kutub Minar. Mm, vi ska se dem. Det ska bli kul och efter det så är planen att sätta oss på rooftop. Tror jag. Jag tror världens mest vidriga toalett någonsin. Man vet att toaletten är helt bedrövlig om man ber till Gud om ett hål i marken snarare än en toalett. Men ja, i vilket fall så är det vår sista dag egentligen i New Delhi. Nu är vi på Kutub Minar och ska kolla på den stora minareten som ligger i södra Delhi. Väldigt känd monument. Så vi är nu, vi ska göra det. Vi åkte en rikscha i nästan en timme för att komma hit. Kostade bara 200 rupier dock, så det var inte så farligt. Typ 24 stund. Därför förstår vi nu efterhand hur mycket vi har blivit skammade på alla andra tuk-tuks. Vi åkte en rikscha i en timme för 200. Vi betalade 200 baka i 2 minuter för. Men nu är vi här, så ska vi njuta av det. Ja. Vänta, 2 sekunder. Nu går vi här bland ruinerna. Vad fint! Johannes fes så himla högt så att alla hus rasade. Det här är ruinerna efter Johannes olyckan. Det är klart att det är jag alltså. Så vi blev lite trötta efter att ha åkt i en timme nu. Vi blev hungriga och trötta. Eller? Så nu äter vi lök. Så vi åkte tillbaka till Karims och sen ska vi till en rooftop bar då. Som ger... Alltså man äter ju bara det nu. Nu är vi på rooftopen på, i Jabba Massiv. På Gumbad Café heter det. Fint. Så överblickar den moskén uppe. Vad mysigt vi har det. Det är supermysigt. Nu kommer vi till vår fantastiska efterrätt. Vi har ingen aning om vad det är för någonting. Vänta. Wow. Smakar det måltid? Det fanns ingen öl så jag beställde en Belgian chocolate shake. Jättegott. Var den god, Lexi?
Det var lite spicy. God soup. Vår sista dag i New Delhi. Imorgon åker vi till Agra. Så jag tänkte att jag lägger in lite av det vi gjorde de första dagarna. Som vi glömde spela in. Idag är den femte dagen. Idag var den sista dagen i New Delhi. Ja. Så jag tänkte att jag ska lägga in de sakerna vi gjorde innan. Så det får ni se här.